Den är inte ur världen. Så här. Men den är lite blekare än så. Det går färdigt att se. Jag kommer på mig själv att hon stannar med den här Garmin som kör bil. Problemet är att du vet, du ser inte bilden. Du har dem i sin tur och själva pratar att de har handlat om att lyckas träffa tonen. Det är det som är. Ja. Jävla lut på dem, mamma. Ja. Där är en som är som en... Ja, de är hemskt vackra. Ja, det här är lyx. Eller Tesla, det här är ett nerköp. Från Tesla till Drabant. Fram till Drabant. It's about 10 years old. This is the third biggest shopping mall in Berlin. We have about 50. The apartment blocks on the other side are typical East German apartments. On the right. Ja, oh, det här är lyx. Eller Tesla, det här är ett nerköp. Från Tesla till Drabant. Fram till Drabant. Picture.
bridge. So on the other side is West Berlin, and this bridge, which was a miserable ruin in war times, functioned as one of the eight inner city checkpoints between East and West. Of course, it was much easier to go from West to East. From East to West, it was virtually impossible. When you were younger than 60, pensioners were allowed to leave. Hotel Adlon. Och det är väl där, ja, det står ett tag. Känns gammal hotell. Någonstans här nere ska motorn finnas. Gå en sträva in i pojken. Där är en växellåda. Is that Treibstoff där? Ja. Und wo haben wir den Airconditioner? What Airconditioner? Mm. Automatic gearbox. Vad då? Det är det bränsle. Jag har inte sett. Ja. Det är det som är gamla för vi. Den här är extra utrustad med sport. Ja, ja, det är fint. Då är man röd. Music.
köttätskan. Duttologerna hittar gaspedalen i bitarna. Men det kör kort när de kör det.